Jag har en punkt p som ligger på linjen y är lika med 2x plus 14. Avståndet från p till origo är 91 längdenheter och jag ska bestämma x-koordinaten för punkten p om x är större än 0. Så jag låter p ha koordinaten x, y, sådär. Och Så använder jag avståndsformen, Så Jag skriver då 91 är lika med roten ur. Och så sen så tar jag den här x2 och y2. Det låter jag vara min punkt. Och x1 och y1 Det låter jag vara origo. Så då får jag alltså då x-0 minus 0 här i kvadrat. Plus y-0 minus 0 i kvadrat. Sådär. Så. Men här så har jag en ekvation nu som ser ut på följande sätt. Roten ur x i kvadrat plus y i kvadrat. Och det går ju inte. Men däremot så vet jag det att y-värdet är detsamma som 2x plus 14 eftersom den här punkten ligger på linjen. Så jag kan skriva om det här som 91 är lika med roten ur x i kvadrat plus och så istället för y så sätter jag det här 2x plus 14 i kvadrat. Och så Sen så tar jag och kvadrerar båda sidorna så jag blir av med rotentecknet. Så jag får 91 i kvadrat är lika med x i kvadrat plus 2x i kvadrat som är 4x kvadrat plus 14 gånger 2 gånger 2. 14 gånger 4 alltså. Det är lika med 50 56x plus 14 i kvadrat. Sådär, som är 196, sådär. Så totalt här så har jag då 5 stycken x i kvadrat plus 56x plus 196 är lika med 91 i kvadrat som blir ett ganska stort tal det också. 8281. Så subtraherar jag 82, på båda sidorna. Så där så får du att 5x i kvadrat plus 56x minus då 80-85 är lika med 0. Dividerar med 5 överallt så får du x i kvadrat plus 56 genom 5. Det blir 11,2x minus 80-85 genom 5. 16, 17 lika med 0. där Och så Sen så sätter vi igång med pq så Vi får att x är lika med halva 11,2 med ombytt tecken. Så det blir alltså då minus 5,6 plus minus roten ur 5,6 i kvadrat. 31,36 plus. Där minus 1617 blir plus här, 1617. Så jag får att x är lika med minus 5,6 plus minus. Och det där då plus 1617. Det blir alltså då roten ur 1648,36. Jag tar roten ur det där då. Så får jag det till 40,6. Minus 5,6 plus minus 40,6. och Då har vi då att x ska vara större än 0 Så jag får bara ett x värde då. och det är Minus 5,6 plus 40,6. och Då får jag x är lika med 35. Så svar x-koordinaten för p om x är större än 0 är 35.